Då får jag hälsa ledamöter, ersättare, åhörare och media. Välkomna till dagens kommunfullmäktige sammanträde. Förklara det öppnat. Upprop. Jim Danielsson. Anna Enfeldt. Sylvia Samuelsson. Åsa Eriksson. Margareta Johansson. Niklas Fransson. Nej. Noomi Fromnolin. Alf Johansson. Sylvia Sjöne. Torsten Lundborg. Urban Lindström. Gunnel Jonsson. Birgitta Norrlänning. Andreas Rom. Pernilla Norberg. Tommy Danielsson. Karina Danielsson. Marcus Lind. Vivian Bäcklund. Peter Lindström. Birgitta Jonsson. Peter Danielsson. Stig Anders Hansson. Tord Dahlberg. Linnea Lindberg. Anders Westman. Ja. Brage Sundberg. Ja. Kurt-Olof Edström. Nej. Ulla Sundberg. Ja. Joel Hellman. Så har vi ersättarna. Eva Strömberg. Ja. Marita Hansson. Mikael Gavelin. Joakim Enerstedt. Nej. Berit Oderstål. Hans Greger Jonsson. Rickard Östmark. Gudrun Lindberg. Roger Jakobsson. Emilia Söderström. Svante Söderqvist. Camilla Wikström. Ove Nordin. Joakim Möddeby. Nej. Sonja Wikman. Nej. Paul Eriksson. Nej. Ja. Ja. Susanna Sekova. Ena Norin. Ja. Ska vi se. Istället för Niklas Fransson, Eva Strömberg. Istället för Urban Lindström, Gudrun Lindberg. Istället för Pernilla Norberg, Roger Jakobsson. Istället för Karina Dahl Danielsson, Svante Söderqvist. Istället för Peter Lindström, Camilla Wikström. Och istället för Peter Danielsson, Ove Nordin. Och sen istället för Kurt-Olof Edström, Paul Eriksson. Slut. Tack. Upprop avslutat. Då går vi till ärendelistan, protokollets justering. Tommy Danielsson, varsågod. Vad sa han för något?
Marcus Lindholm. Ja, just dåligt. Stig Anders Hansson, varsågod. Protokollet justeras den 3 juni klockan 13 och kan vi då utse Marcus Lind och Jim Danielsson att justera dagens protokoll? Så ja. Punkten 2, allmänhetens frågestund, den har vi inte fått några frågor till så den passerar vi. Då är vi till punkten 3, enkel fråga till kommunfullmäktige. Andreas Frohn, varsågod. Nu så. Nu är vi i mål när det gäller tekniken. Presidie, ledamöter, åhörare, media. Det har kommit en enkel fråga till kommunfullmäktige som är ställd till kommunstyrelsen. Så det är väl mest rättgivande att det är jag som besvarar den. Och där kan jag konstatera, det här kom från Margareta, att det finns definitivt lite grann att tycka till om. Vi har, ska ta till oss den här kritiken och vi ska lyfta det som ett ärende i nästa kommunstyrelse. Ja, det var det jag skulle säga. Margareta Johansson, varsågod. Ja, ärade församling. Av både ledamöter, åhörare och presidium. Ni har ju redan i KS tagit det här ärendet. Men ni har ju sagt att det bara ska notera informationen. Och de senaste 2 åren före det här så har det efter stora påtryckningar från Skolinspektionen att det ska upp ända till fullmäktige och redovisas för att de ska bli nöjda på det här. Och det var orsaken, och det finns flera med mig som har varit med i de här diskussionerna som nu sitter i KS som borde ha kunnat upplysa om den saken. Sen så gäller det ju för fullmäktige, för jag som sitter i fullmäktige för när det gäller 18, 17, 18 har jag en hum. Men alla andra har inte en hum. Och i det som finns och skrivs i verksamhets eller bokslutet om skolan, det är ju bara en bråkdel av det som finns i underlaget som skolan har lämnat in. Och jag tycker faktiskt att de här informationen som finns i det här, det ska fullmäktige ha rätt att få ta del av. För det kan påverka både vad man, hur man resonerar när det gäller ekonomi, verksamhet och allt annat. Och det är ju sånt som oftast då bara går som rykten på byn istället. Så att i och för sig så tycker jag KS har gjort sitt. Men i fullmäktige skulle jag ha reagerat på att det här var ett ärende som ska upp till fullmäktige. Och det har ju alltså inte blivit gjort. Så det var därför jag ställde frågan till fullmäktige. Andreas Frohn, varsågod. F-
Först en liten ordningsfråga. Det här är ju en enkel fråga som inte ska föras av en dialog. Utan den är ju en fråga som är ställd som ska få ett svar. Och det fick du ju det första, att vi ska ta till oss det här. Men nu känner jag att det måste komma fram igen här och förklara mig lite grann. Det är ju så här att om man tittar på KS-beslutet 1902-12 så står det att kommunstyrelsen beslutar att notera informationen. Och det var förslag från, som, till beslut från omsorg och utbildning. Naturligtvis skulle det inte stå så i beslutet. Det ska ju vidare upp till fullmäktige. Och det, vi kommer att återöppna det här ärendet på kommunstyrelsen nästa gång och ta ett annat beslut. Där det är så att det delges till fullmäktige. Jag kan ju förklara det här med enkel fråga. Det är nämligen så att där får vi inte ha någon allmän debatt, utan de enda två som får diskutera den här frågan, det är alltså säljaren och den som besvarar den enkla frågan. Och därför kan ni gå fram hur många gånger som helst, ställa på sig. Men nu hoppas jag att den här diskussionen är avslutad. Kan vi notera den här informationen? Så ja. Då går vi vidare med punkt 4, årsredovisning 2018. Och där har vi ett förslag från kommunstyrelsen att godkänna årsredovisningen. Nia Lindberg, varsågod. Ja, kära församling. Det här årsredovisningen för 2018 är ju ingen munter läsning direkt. Ingen har jublat över det här resultatet. Men det är ju ett resultat av många ändringar, höll på att säga. Vi minskade med bidrag 2018 väldigt drastiskt i jämförelse med 2017. Det är en stor andel till underskottet. Men det var mycket som hände 2018. Vi fick fler barn i skolan. Vi hade fler lärare öppnade förskola och annat. Så att, jag skulle bara vilja kommentera att det inte är slarv. Det beror på att det här underskottet har kommit upp. Utan det beror ju på att vi har behövt ha den verksamhet vi hade. Men vi får försöka framåt. Måste vi jobba bort det här underskottet tillsammans. Så att jag tänkte bara bifalla till förslagen. Sylvia Samuelsson, varsågod. Ja, ledamöter, presidium, åhörare och press och... Det här är en konstig vinkel. Angående årsredovisningen så är det ju inte bara ledsamheter. Det faktum att till Åsele har du flyttat 163 nya Åselbor förra året. Det liksom hade jag ingen som helst aning om, och jag hade... För det är liksom, för mig är det en stor grupp människor. Skulle de sitta på biosalongen samtidigt så skulle ju biosalongen vara fylld. Men förmiddagen här så fick vi veta att i den här gruppen så är personer, de flesta är mellan 20 och 65 år. Alltså det är yrkesverksamma åldrar som har kommit till Åsele som nyinflyttad. Och det var 43 personer som var yngre. Och det här kan man då kolla på SCB:s statistiksida här, alldeles nya färska uppgifter. Det är sådana här noteringar som man liksom kanske är helt onödigt kritisk, eller man kommenterar konstiga saker, men alltså under punkten 133 ekonomi i kommunen så kommer en förhoppning ställd från KS, att förhoppningen är att KS ska fatta beslut angående kommunala mål
och verksamhetsmål. Alltså vi har en kommun som saknar de kommunala mål som vi ska behöva för att kunna gemensamt nå dem. Och det är ju mätbara mål. Vi hade en föredragning av ONS representant i kommun här som liksom säger direkt att ja, vårt mål är att det ska starta så många nya företag. Vårt mål är att vi ska kunna tillgodose så många företags behov med olika med och så. Det är liksom konkreta mål som är vad vi saknar i fullmäktige och som vi fullmäktigledamöter ska se till att det här att vi ska fatta beslut om dem. Och ansvaret för den här frågan måste ju ligga på KS ordförande att se till att de här kommer upp på dagordningen. Det är, när det gäller personal i vår kommun så vi har ju många kommunalt anställda. Det har ökat 6 personer. Och under texten där rörande personal så säger man med bestämdhet så här att vi har inga personer som är fyllda 67 år som arbetar hos oss. Och jag skulle vilja få en rättelse där eller ett tillägg. För i vår kommun så är det ju ingen som är 67 år som kan fortsätta att ha sin fasta tjänst kvar. Men hur många 67-åringar och äldre arbetar inte ute i verksamheten som timanställd? Och jag tycker att det är någonting som man måste belysa i en årsredogörelse. Att vi förstår hur många som faktiskt jobbar i äldreomsorgen, på skolan och så vidare. Så jag skulle vilja ha ett tillägg där man redogör andelen timanställda på årsbasis. Och kommer vi till framtid, rubriken framtid, så hade man rubriken demografi, men det fanns liksom inga siffror här, ingen redogörelse för hur Åseles befolkning ser ut demografiskt. Hur många människor har vi idag som är 80 plus? Kunde inte hitta det i texten och rätta mig om jag har fel. Så att jag skulle vilja också att det använder man ordet demografi så måste man liksom redogöra för läget är i en årsrapport. Det är mycket positivt händer Åsele att vi nu har blivit 10 personer fler kommuninvånare i år. Det är ju liksom helt otroligt att vi har vänt trenden. Vi är flera nu och vi budgeterar för att vi ska bli 30 färre. Så nu ligger vi ju 40 personer plus om vi ska gå utifrån det vi budgeterar. Det är väl en härlig känsla. Trots ett gigantiskt underskott så vill jag ju yrka bifall till årsredovisningen för 2018 och gärna få med de tillägg som fattas här i informationsdelen. Tack. Är diskussionen avslutad? Kan vi anse, Sylvia, att det här du vill ha tillägg, kan vi anse det som redaktionella förändringar i skrivningen? Absolut. Så noterar vi det och så får vi se till att det blir gjort i den slutliga årsredovisningen. Kan vi göra så? Och då har vi alltså kommunstyrelsens förslag att 2018 års inlösen av pensioner intjänad före 1998 med 2,7 miljoner kronor ska utgöra synnerliga skäl i balanskravsresultatet och att godkänna årsredovisningen. Blir det fullmäktiges beslut? Svar ja. Punkten 5, revisionsrapport. Granskning av årsredovisning 2018. Och där har PricewaterhouseCoopers gjort en granskning.
Ordet är fritt. Margareta Johansson, varsågod. Ja, ärade församling, i förslaget till beslut då det gäller den här punkten så står det att notera revisionsberättelsen för årsredovisning 2018. Jag tycker det känns väldigt billigt att göra på det viset. Därför att här har vi fått vissa saker som vi har blivit på pekade om att vi bör göra någonting åt. Så jag skulle vilja föreslå en att-sats till. Att kommunen beaktar revisionens påpekanden. Diskussionen avslutad. Så ja. Då har vi alltså förslaget till beslut att notera revisionsberättelsen för årsredovisning 2018. Kan vi besluta så? Så ja. Och så har vi ett tilläggsyrkande från Margareta Johansson att kommunen beaktar revisionens påpekanden. Kan vi besluta så? Så ja. Då kommer vi till punkten 6, ansvarsfrihet 2018, och där har vi alltså för fyra styrelser och nämnder, och det är kommunstyrelsen, miljöbyggnadsnämnden, valnämnden och överförmyndaren. Då börjar vi med kommunstyrelsen. Ja, får ni gärna anmäla. Håll upp händerna ordentligt så att Jeanette ser dem. Vi har skrivit Margareta, Tommy, Andreas, Linnea, Gunnel. Någon övrig? Marcus. Kan då kommunfullmäktige bevilja kommunstyrelsens ledamöter ansvarsfrihet? Ja. Miljöbyggnadsnämnden, jäv. Alf, Jim, Roger, Marcus. Någon övrig? Ove. Beslutar då kommunfullmäktige att bevilja miljöbyggnadsnämndens ledamöter och ersättare ansvarsfrihet för 2018? Så ja. Då har vi valnämnden. Ulla, Sylvia, Roger. Någon övrig? Beslutar då kommunfullmäktige att bevilja valnämndens ledamöter ersättare ansvarsfrihet för 2018? Så ja. Så vi överförmyndaren. Beslutar då kommunfullmäktige att bevilja överförmyndaren ansvarsfrihet för 2018? Så ja. Det är på punkten 7, ansvarsfrihet för stiftelsen Åslehus.
jäv. Ove, Birgitta och Gunnel. Någon övrig? Beslutar då kommunfullmäktige att bevilja ledamöter och ersättare i stiftelsen Åselhus ansvarsfrihet för 2018? Ja. Svar ja. Punkten 8, ansvarsfrihet Åsele näringslivsstiftelse. Jäv. Tommy, Ove, Stickan, Anders och Andreas. Någon mer? Nej. Beslutar då kommunfullmäktige att bevilja ledamöter och ersättare i Åsele näringslivsstiftelse ansvarsfrihet för 2018? Sa jag. Punkten 9. Årsredovisning 2018 Åsele Energiverk AB, Åsele Kraft AB och Åsele Elnät AB. Till Anders Hansson. Ja. vi kan ta det här med jävsfrågan först, okej? Okay? Vi tar jävet. Varsågod. Stig Anders, Gunnel, Torsten, Mikael. Brage Sömer, varsågod. Ordförande och ledamöter och övriga. I förslaget till beslut så vill jag föreslå att Andreas From utses att företräda kommunens aktier och att Anders Westman ska utses till stämmoordförande. I övrigt enligt de punkter som finns där. Ja, ni har hört Brage Sömbers förslag. Blir det kommunfullmäktiges beslut? Svar ja. Punkten 10, budget 2020. Andreas From, varsågod. Presidie, ledamöter, åhörare, media, om det nu finns någon här. Det tror jag inte. Ja, hur som helst, budget 2020. Det här är ju ingen lätt match. Vi vet ju hur förutsättningarna är. Men vi får jobba på ändå. I budgetarbetet så har vi haft flertalet träffar mellan partierna, tjänstemännen eller tjänstepersonerna ska vi väl kalla dem. Det är inte enkelt när man är i det här läget. Man skulle vilja fördela större ramar än vad man har möjlighet till. Men vi har ju begränsningar att hålla oss till. I alla fall så är det så att vi är ju inne i en omställningsperiod nu där vi måste få ner verksamheternas driftskostnader. Det kommer vi att måste göra med investeringar till stor del. Vi kan inte bara spara oss ur. Vi kommer att måste spara, men vi kan inte bara göra det. Och i den här omställningstiden nu
för att få ner driftskostnaderna med de investeringar som ska tas. Så ser vi ju här i budget 2020 att vi har ju lagt in att vi ska öka skogsavverkningarna under ett visst antal år har vi tänkt. Men nu är det 2020 vi pratar om. Aktieägarutdelning, vi har kommunala bolag som går bra. De ska vi förvalta på ett ansvarsfullt sätt, men vi är också ägare och vi har ju den här möjligheten. Sen så är det en skattehöjning också lagt in på 50 öre. Och vem vill höja skatten? Jag vill inte höja skatten, men det är ett måste. Vi kommer att måste ro med varenda åra vi har för att klara upp den här situationen. Men vi ska klara upp den. Sen så har jag ett tilläggsyrkande. Och det är att ramen till revisionen på 360 000 kronor utgår. Den är inte berett på ett helt fullständigt sätt. Och det är vi överens om i de politiska grupperingarna. I övrigt så bifall till kommunstyrelsens förslag. Margareta Johansson, varsågod. Vi får nog ta ett beslut om det så småningom. Det här är ju... Ja, Andreas From, du får förklara. Naturligtvis har vi inte tagit något beslut på det. Men i beräkningarna för budgetramarna och så har vi lagt in det där. Så naturligtvis så kommer det att bli ett beslut i november på fullmäktige. Men i underlaget så ser man att det finns som en del i underlaget. Och man måste ju lägga in den skatt man tror att man ska ha när man beräknar ramarna. Annars är det omöjligt att göra dem. Jim Danielsson, varsågod. Ordförande, presidiet, ledamöter. Ja, jag håller med. Hör ni mig? Så kanske är bättre. Jag håller med Andreas. Det är inte lätt. Det var inte lätt att lägga budget. Och, man har ju, vi har ju en huvudvärk. Vi har en huvudvärk som finns. Nu tror jag att det kommer att vara väldigt svårt för oss att hålla den här budgeten som är lagt. Det är ju en nollbudget egentligen. Sedan har jag ju svårt att se att att vi lägger in en plan på att ta en aktieutdelning innan vi ens vet hur det går i ett bolag. Men det är ju bra att vara förhoppning att det fortsätter att gå bra. Men vi kom till att reservera oss i det här för att vi tror inte att vi kommer till att kunna hålla den här budgeten. Det gör vi inte. Jag vet inte, Andreas, vi pratade innan här om bilagen här. Om sammanställning över strategiska beslut. Alltså, vi har nästa fråga så ska vi ta en om budgetering. Ja, jag tar det nu i alla fall om strategiska planen. Det är enklast så. Och nu pratar jag om Åseborg då. Den delen där. Vi ser väl också att det måste göras någonting. Och att vi måste få en långsiktig plan. Däremot så ser vi väl att det finns ett ökat behov av demensplatser. Så att jag har svårt att se att vi kan göra den här besparingen på Tallmon som ni skriver om här. I ert strategiska beslut. Jag tycker om att ni har identifierat sjukfrånvaron. Att det är ett problem, att det är någonting vi måste göra någonting åt. Det tror jag är en väldigt viktigt. Jag tror jag stannar där så länge. Margareta Johansson, varsågod.
Ja, jag har en fråga som täcker rätt mycket. Men det finns ju vissa enheter här som har fått rätt neddragna budgetar för 20. Och vad jag förstår så är det enheter som är lagstadgade, där vi har att förhålla oss till lagar och paragrafer och vad vi ska göra och inte göra. Och jag skulle vilja ha en redovisning, inte bara generellt, om det är neddragning personal, det är centralisering av lokaler, det är andra sådana saker. Utan jag vill lyfta på två ställen. Sociala. Hur ska man dra ner personal där? Och hur många platser får vi egentligen nästa år, 2020? I det förslag som jag har sett er, ni kommer fram med, så blir det en minskning på demensplatserna med 3 stycken. Hur ska vi klara av det? Sen personalen som var neddragen och gick på knäna och det var höjda sjukskrivningstal. 15-16 någonstans som vi var tvungna att öka på igen för att vi skulle få balans. Och sjukskrivningstalen har gått ner lite grann. På grund av att man kopplade avdelningar bland annat. Och det var inte så många tjänster man höll på med det om. Men man ökade på och fick till det där med sjukskrivningstalen. I stort sett så har jag uppfattat att sociala inom äldreomsorgen, de har en minimibemanning idag. Och ska man då dra mera, ja, hur ska man då hantera det? Sen på skolan har vi också lagstadgade saker. Barns särskilda behov blir idag nekade att få assistenter för att kunna tillgodogöra sig utbildningen i grundskolan. Kontentan av det har vi också sett förut. Det kommer igen då de kommer till gymnasienivå. Har de blivit så dåliga och kommer så långt efteråt så det måste vara speciella placeringar för dem. Och det kostar miljontals kronor per år. Jag kan inte se att det här är en budget som kan hålla. Och jag skulle gärna vilja ha svar på vad är det ni tänker spara på? Skola och sociala. Andreas From, varsågod. Ja, alltså när jag kikar här i det här förslaget så är det ju så att om du pratar om att det är neddragningar så jag kan ju inte förstå riktigt vad du menar. För om jag tittar i plan 2020 och vårat förslag 2020 så är det ju faktiskt så att den enda neddragningen är ju, förutom några omflyttningar, det är ju på kommunstyrelsen mot plan. Det finns ju ingen neddragning mot plan på sociala eller inom skolan. Däremot om man tittar utfallet 2018 och den budget som läggs nu för 2020 så är det naturligtvis en skillnad. Den är ju betydligt lägre och det bör den ju ska vara eftersom vi har haft ett underskott på 18 miljoner. Ja, jag kan inte riktigt förstå vad du menar. Ska vi fördela pengar vi inte har? Ska vi, alltså, jag blir väldigt fundersam här. Vi har ju inga fler pengar att fördela i de olika ramarna. Det är ju den krassa sanningen. Vi måste jobba ner kostnaderna. Vi kan ju inte tillåta oss ha för höga kostnader. Så är det. Och sen det strategiska beslutet när det gäller Åseborg, om man nu ska prata det, så är det ju samordning av personal som kommer att ge en hel del besparingar. Att man får in allt under ett tak. Att man naturligtvis kommer på driftsidan också på byggnaden om man inte använder byggnad så blir det besparingar där också. Men det är ju samordning av personal och det blir bättre arbetsmiljö för personalen. Det blir mer teknik som ska in. Det blir bättre ergonomiskt när man ska
runt till exempel toalettbesök och sådana saker. Så där finns det ju en besparing på personalsidan där i, när det gäller hälsa. Och det ska man väl inte prata besparing, men det blir ju mindre sjukfrånvaro förhoppningsvis. Men jag kan som sagt inte riktigt, du får gärna förklara vars vi har minskat mot planen där. Brage Sömber, varsågod. Ordförande, ledamöter och övriga. Det är en kinkig situation då det gäller att fundera på hur vi ska lösa den. Jag tänkte på nu när jag har lyssnat till Jim och Margareta, så är ju frågan. Jag har inte hört svaret på det, men jag ställer det nu. Vilket förslag har ni på de här punkterna? Jag tänker på när det gäller det som gäller Åseborg, Tallmon, demens, behovet av demensplatser och så här. Vilket förslag har ni istället för det som finns nu i kommunstyrelsens förslag? Och sen tänker jag på samma sätt, Margareta, hur ska vi då hantera den ekonomiska situationen? Har ni några förslag till det? Margareta Johansson, varsågod. Ja, jag kan väl börja och svara lite grann på det där. I höstas hade vi 18 dementa diagnostiserade som inom några år skulle måste ha en plats. Nu har vi 21. Och med hela det här ombyggnaderna och utbyggnaderna och omflyttningarna, så blir det inte en enda demensplats mer. Alltså har jag väldigt svårt att se detta. Sen så kan man också titta på det här budgetplanen. Den går på 95,46% av nettokostnaden. Nej, förlåt mig. Intäkterna av skatt och omsorg. Vi har beslutat att vi ska hålla oss under 97. Här finns ju faktiskt några miljoner att titta på. Om man inte har klart uttalat att man under de här åren ska tjäna in de här minusresultaten som man har. Det har man inte redovisat någonting om. Och jag tycker i det stora hela att för mig som inte sitter i KS och inte sitter i ett utskott idag har ingen information som gör att jag kan känna mig trygg med att den här ramen kommer att hålla. Sylvia Samuelsson, varsågod. Ja, ordförande, ledamöter, och det är ju en stor punkt att diskutera, och i en budget där lägger man ju de pengar man har, och sen under året så förbrukas det pengar som jag inte har. Och när vi nu står inför ett så stort underskott, så ska vi också lägga in att vi ska arbeta. Vi ska ta igen underskottet på 3 år. Och som vi förstår, så menar vi, ställer varandra frågor här. Hur tänker ni? Hur tänker ni? Och den rimliga frågan att ställa: vad har man dragit för lärdom av det år som var med det underskott som blev? När vi överskrider med 18 miljoner kronor, och då vet vi att det kom inte det bidrag, till exempel för flyktning, kom inte med automatik ett år till. Minskade
intäkter. Sånt som vi visste att vi kommer inte att få det några fler år. Men vi levde ändå med en oerhört stor plånbok. Och hur ska vi betrakta de tre år som är framför oss med att faktiskt få en budget i balans igen? Och i den här budgeten, vad är det som säger att Sala kommer att klara sig på 91 miljoner? När de kanske behöver 10 miljoner till beroende på den arbetssituation man har. Barn och utbildning. Man aviserar stora ökningar i interkommunal ersättning när det gäller gymnasieskolan. Vad har vi förslag på det? Det är alltså pengar som ska ut ur kommunen. Vi ska betala våra räkningar. Att göra en budget som vi nu förväntas anta idag, tycker att det är oerhört svårt att tro på detta, utan vi måste ju vara realister och vi måste kunna se varandra i ögonen och vara lite ärliga här. Tack. Åsa Eriksson, varsågod. Presidiet, åhörare, ledamöter. Jag har bara en liten fundering här och jag måste få läsa innantill angående det här med bemanningen. Det står så här: med tätare bemanning och bättre ergonomiska förutsättningar i anpassade och ändamålsenliga lokaler för målgruppen och modern teknik förbättras personalens arbetsmiljö både psykosocialt och fysiskt, vilket motverkar sjukskrivningar och minskar vikariekostnader. Min fundering då är att när man bläddrar fram till sammanställningen här så står det besparing personal 5,2 tjänster. Vill ha en liten förklaring på det. Tack. Torsten Lundborg. Se om jag får upp den här. En bit. Kanske blir bättre. Herr ordförande, jag undrar om inte jag är en punkt före, men de hänger ihop de här. Bland annat för att den här bilagan till budgetförslag är det nämnt en hel del om ombyggnationer av fastigheter och den kanske borde ha varit också varit på den andra och det har jag pratat med Andreas om. Men vi är ju bekymrade om det här med demensombyggnaden som ska spara en massa pengar. Och dessutom så tänker man lägga demensboende på andra plan i Åseborg. Så vi, eller jag i alla fall, vill ha ett tillägg till, om det nu ska vara på den här punkten eller om det ska vara på nästa, ett tillägg om att demensboendet på Tallmon blir kvar tills vidare för att säkerställa framtida behov av demensplatser. Det finns ett stort behov av omsorgsplatser och som vi hör nu då, enligt utredningen här så blir det minskade platser. Sen hur vi ska lösa det här med ekonomin och få budget att gå ihop så hänvisar jag till den motion som kommer senare. Tack så mycket. Andreas Från, varsågod. Det var en lång kär som har stått här före. Ja. Jo, den här budgeten. Jag håller med dig, Margareta. Jag känner mig inte trygg i den här heller.
skulle jag känna mig trygg med den här, i den situation vi befinner oss nu, då vore jag nog ganska naiv. Så är det. Men det är de här pengarna vi har att fördela, och vi vet att vi måste jobba med kostnader. Det är ju två saker som är fakta. Sen om du pratar om att vi måste ju balansera det här och att vi inte har tagit det i beaktning. Tittar jag på förslaget så ser man ju att årets resultat är ju betydligt högre än vad det är enligt plan. Och det är ju det enda vi har att jobba med i balanskravet. Att försöka få till ett så stort resultat som möjligt. Vi har ju till och med utgången på 2021 på oss att balansera de här 15 miljonerna. Det är vi mycket mer medvetna om. Och det syns ju i materialet om man tittar. Att vi strävar i den riktningen. Svante Söderqvist, varsågod. Ja, kära vänner, ledamöter och åhörare. Jag tänkte jag fastnade på en punkt där jag tycks ha en viss vana att hantera. Någon ställde frågan om vad kommer att hända med barn och utbildning och lärarsidan och så vidare. Ja, det spännande där, det är ju det alltså att skolan som sådan och som organisation, den bygger en ny organisation just nu. Och där har man att ta hänsyn till. Mycket enkelt. Det är bara att läsa innantill. Ja, alla ungar ska få åtminstone de timmar som läroplanen anger. De barn som har särskilda behov ska prioriteras. Och det som efter det eventuellt finns kvar, ja, det kan man lägga på typ klassdelningar och annat. För att jag tror ändå att vi måste inse vad vi befinner oss i för läge. Det är inte frågan om vad vi vill. Då tror jag nog, om det borde så enkelt, jag tror jag upplever nästan som att vissa lever i någon slags, tror att det är julafton. Vi ska sätta igång och skriva en önskelista. Att det här vill vi ha, det här vill vi ha, det här vill vi ha. Men det är faktiskt den här församlingen som är ansvarig att det, längst ner finns ett plusresultat. Eftersom vi har dragit på skulder under några år. Och det är samma församling som har varit med och fattat de besluten. Ingen nämnd och ingen glömd. Enkelt räknat som jag gör när jag sitter allt för nära det. Det är 15 miljoner vi ska spara in. Och då är det inte bara att komma och säga om utifall att kanske. Det måste göras. Och det tror jag att den här församlingen måste ta och tänka till lite grann. Det är vi här som är ansvarig för att vi kan fortsätta som egen kommun. Men då kan man inte låta som så att ja, men det kan gå fel och det kan hända det och det kan hända det. Det håller inte, det duger inte. Se till alltså att det finns ett plusresultat. Vi måste balansera det här. I annat fall, då kommer ju någon annan att göra det åt oss. Om ni tror att de kommer att komma med pengar, då är ni optimister. Jag tror inte på det. Så mina vänner, vi har ett förslag. Jag tycker att vi bifaller det. Tack. Jim Danielsson, varsågod. Jag hade tänkt att haka på där Torsten var. Men jag måste få börja med Svante. Jag håller med dig faktiskt. Det är vi som har ansvaret här inne. Och det är helt riktigt. Det kan vi koppla till den motion vi har lagt senare idag också. Och svaret på din fråga, Brage. Till viss del så håller jag med att det här måste göras runt Åseborg. Men jag tror att vi kommer till att behöva Tallmon. Jag tror att vi behöver mera platser. Men som sagt, jag... Mycket hänvisar till den motion vi har lagt idag och jag hoppas att ni har läst den och att ni kommer till att samtycka med oss på den. Margareta Johansson, varsågod.
Ja, det är ju jättebra om man har börjat och titta på skolan och dess verksamhet och allt det här. Men för mig som fullmäktige ledamot och inte är inne i skolan idag, så är det ju faktiskt så här att det vore ju inte helt omöjligt att se till att den här redovisningen du ger muntligt kunde ha funnits med som ett underlag för beslut. Det är ju det här jag menar med. Det finns inte tillräckliga underlag för att man ska känna att det här finns en möjlighet med. Brage Sundberg, varsågod. Ja, ordförande och ledamöter och övriga. Till Margareta kort. Önskemålet finns ju, men Svante är ju ingen tjänsteman. Han är pensionär, liksom en del andra. Men jag tänkte så här att det är väl så att även om inte du nu sitter i kommunstyrelsen eller så där, så har ni ju en partigrupp med insyn och sitter plats där, så ni kan få den här informationen. Du kan få den ändå. Så att man måste ju kunna prata med varandra. Jag hade bara en fundering till Jim. Om jag missförstod det du sa i början av det här. Du sa så här att det är svårt att hålla det här budgetförslaget och så vidare. Och vi kommer att reservera oss mot budgeten. Var det så du sa? Och då tänker jag så här. Det är ganska... Jag har ju suttit i opposition så jag vet hur det är. Men det är, jag tror att vi måste fundera på om vi ska fatta ett sånt beslut där det blir en reservation från hela oppositionen. Hur den nu än är, även om vi fattar det beslutet, och det har ni rätt föreslå eller stå för. Men icke desto mindre, när budgeten är beslutad, så då är hela fullmäktige ansvariga för det här, även oppositionen. Och då kan vi som inte säga att jo, men vi reserverar oss mot det där och vi godtog den inte. Så det är ju, och det känns ju ett bekymmer om inte vi kan hjälpas åt och försöka jobba vidare med den. Men jag förstår att det är inte lätt, men ni, om man säger är på oppositionen, ni har haft tiden ända fram till idag med att komma med förslag, ytterligare förslag till det här budgetarbetet för att få in mer intäkter eller kapa i verksamheter eller förändra. Men om jag förstått rätt så har det inte kommit så många konkreta förslag. Svante Söderqvist, varsågod. Ja, åhörare och ledamöter. Margareta frågade om man skulle vilja ha papper och redovisningar idag. Ja, men det är inte den vägen det går. Har aldrig gjort. Inte ens när du satt i nämnden på det gamla barn- och utbildningsnämndens tid. Man tittar hur mycket pengar har man. Precis som man får göra hemma. Vad har vi råd med? Och sedan får man lägga organisationen utifrån det. Det är precis vad skolan kommer att tvingas göra i år som de har gjort i alla andra år. Det är ingenting nytt med det. Jag menar, det spelar ingen roll. Jag kan törs lova dig, alltså, ska vi säga, den rektor finns inte. Om du dubblerar den här budgeten så kommer man också kunna lägga ut den. Nu har vi ett bekymmer kanske att få tag på folk. Men det är inte det som är. Utan man måste trots allt i den här verksamheten titta efter. Hur mycket pengar har vi kvar nu den första i sjunde? Ja, de pengarna, då lägger man organisationer utifrån det. Svårare behöver man inte göra det. Så därigenom. Jag hoppas det var lite svar. Och då tror jag du minns det, Margareta, att vi höll på med den här resursen där du såg timpriset, så här många lärartimmar räckte det till. Man går inte ner och kollar på enskilda elever. Det har vi inte kunskap och det ska vi inte syssla med här heller. Det är inte vi som ska sitta och värdera unge A mot unge B och så vidare. Det ska professionen göra. Men ramarna, det är fullmäktiges huvudverk. På gott och ont. Tack. Jim Danielsson, varsågod.
svar till Brage. Att inte vi har kommit med någonting. Jag lyfte redan i januari, så lyfte jag om SKL. Den motion vi har lagt idag. För att vi ska kunna identifiera vilket problem vi har och kunna hitta en flerårsplan som vi kan vara överens om. Och det är ju tanken med den här motionen vi har lagt också. Det vet vi ju alla att vi tyvärr så fortsätter vi under 2019 på samma sätt som under 2018, trots de åtgärder som har blivit vidtagna, så fortsätter det att blöda ifrån vår kommun. Och det är svårt att lägga en budget om inte vi har rättat till det som blöder, om jag får använda det uttrycket. Jag hoppas du förstår vad jag menar, Brage. Tack. Andreas From, varsågod. Ja, alltså det är en kommentar till Jim där. Det är ju inte så att det liksom fortsätter att blöda i oförminskad kraft eller styrka eller hur man nu ska säga, utan det är ju felaktigt. Naturligtvis så tar det ju några månader att vrida om en skuta, bara få på några grader som är så stor som kommunen. Men vi ser att kostnaderna sjunk nu, men jag är det första önskat att kostnaderna kan sjunka ännu fortare. Men vi ser att det går åt rätt håll, men sen är ju frågan om det går nog snabbt, så är det ju. Sen oppositionen i det här, alltså det är ju lite grann som den sanna populisten sa. Man kan inte rå för att vinden vänder efter kappan. Det är så att det är ju enkelt att säga att vi behöver fler demensplatser, vi kan inte stänga Tallmon och vi behöver anställa mer personal. Och sen så kommer man inte med ens egna förslag till en budget som man har reserverat sig mot. Alltså det, ja, jag tror jag stannar där. Linnea Lindberg, varsågod. Ja, kära församling. Jätteintressant att lyssna på debatten. Jag känner lite grann att det, oavsett vem som sitter i majoritet eller opposition, så är ungefär samma debatt varje år. Någon är för och någon är emot och liksom, och så har man liksom kriget däremellan. Men vi ligger liksom, vi måste tjäna igen minst 15 miljoner de kommande 3 åren. Det är ingenting som bara händer, och det kommer inte hända om vi inte blöder framme, om man ska liksom uttrycka väldigt grovt. Vi kommer måste göra drastiska förändringar, och det kommer inte vara kul. Men liksom, det är liksom den krassa verkligheten, att vi har inte råd att ha den verksamhet vi har idag. Vi måste minska oavsett om vi vill eller inte. För det spelar ingen roll. Kort, vi kan ta in SKL och liksom, de kommer att säga att ja, ni har för dyr äldreomsorg, ni måste minska. Ja, det vet vi redan om. Vi vet vars pengarna går idag. Vi vet vad vi behöver göra. Och liksom, då kan vi vänta att SKL kommer och säger det till oss, eller så gör vi det nu på en gång. Jag är inte emot att ta hjälp, och det gör jag gärna. Men jag tänker liksom inte vänta tills staten kommer och bara, oj, det har gått för långt. Liksom, nu tar vi kommunens nycklar. Nu är det vi som kör den här skutan. Utan jag tycker att vi måste göra det vi ser och vi kan göra. Det måste vi göra nu på en gång. För det liksom funkar inte att vänta eller vänta på att SKL ska komma och säga samma sak till oss. För att de kommer att säga samma problematik som vi har. Vi har för dyr äldreomsorg bland annat, och vi måste minska den. Så att bifall till kommunstyrelsens förslag. Margareta Johansson, varsågod. Ja du Svante, jag vet visst vad du menar för någonting. Men jag tycker det är ju faktiskt rätt så jobbigt när då skolpersonal och relativt högt upp i hierarkin säger
och berättar att de ska skriva brev hem till föräldrar och säga att vi har inte råd med assistenter, 12 stycken. Det är det information jag har. Sylvia Samuelsson, varsågod. Ja, ledamöter och åhörare, det är en rolig ekonomisk diskussion vi för här, och det är liksom en besynnerlig budget att ta. Och om jag ska återkoppla till förra fullmäktige, så som opposition så stred vi om att få fortlöpande ekonomisk information av den ombyggnad som nu är igångsatt på Åseborg. Bofinken etapp 1, den byggs ju för fullt. Och vi tror att 12 miljoner är de pengar som ska räcka till. Vi är mycket tveksamma till det. Och vi ville ha fortlöpande information till kommunstyrelsen och hur det ekonomiska läget är angående ombyggnaden. Men vi blev nedröstade. Oberoende om man är opposition eller inte, så det är ju medborgarnas pengar vi står här och hanterar. Och hur ska vi kunna ta ansvar för skattebetalarnas pengar i den här kommunen när vi som opposition inte får löpande information hur pengarna förbrukas? För det är ju inte lite som vi vill ha här för att bygga. Vi vill ha 38 miljoner, 42 miljoner. Det är svårt att säga så här exakt, men det är alltså den totalsumman för att bygga om ett gammalt serviceboende till demensboende med mera är ganska stort. Och etapp 1, 8 demensplatser kom och var färdigställda, inflyttningsklara 2019 enligt plan. Och jag skulle vilja att vi andas in och förtar vi den här budgeten med vidhängande om budgeteringar och långtidsplaner, så tar vi ett beslut som löper över flera år, så är handlingarna skrivna. Vi fattar beslut om ett, Bofinken 2, och vi fattar beslut om vidare Fyrklövern våning 2 ingår här, och ja, det är en stor innehåll i de pengar som vi säger att vi ska låna upp, ombudgetera och spendera. Och på det här sättet tror vi att vi får en budget i balans på sikt. Vi tror alltså att vi sparar in de miljoner som behövs varje år, när de miljonerna utifrån kommande lönehöjningar så har de ändå blivit så mycket större. Jag yrkar att man efter Bofinken etapp 1 andas ut, redovisa vad det här kostar. Jag kan inte liksom stå upp och liksom ta ansvar för den framställning av penning, spendering som här med det oerhört lösa boliner som jag får tillbaka. Och som opposition har jag inte ens rätt att få veta hur det löpande går i ett projekt som faktiskt innebär att jag ska skuldsätta kommunen ganska hårt. Jag är som bekymrad. Och jag tycker att vi måste fortsätta den här diskussionen på ett annat sätt. Och så jag tackar så länge. Andreas From, varsågod.
Jag tror aldrig vi har tagit sånt beslut att ni inte ska få veta hur byggnationen går. Däremot så tycks jag mig minnas att det var att vi politiken inte skulle vara in och godkänna liksom steg för steg i byggnationsprocessen ekonomiskt. Jag tror det var mer så eftersom det ligger på tjänstenivå. Vad var det mer jag skulle säga? Jag hade tänkt upp hit något mer att prata. Men vi har ju fått lite information hur byggnationen går. Jag har lämnat den vidare till Jim, den information jag själv har. Den går bättre än budget och den går enligt tidsplan. Det kan jag säga. Sen den här, om vi nu ska diskutera den här långsiktiga strategin med jättemånga miljoner. Om vi nu säger att det är 40 miljoner avrundarna för enkelhetens skull. Så är det ju så att nu är det ju taget beslut på byggnation på 12 miljoner eller vad det nu var. Och så om budgeteringar på 5 miljoner. Det är ju 17 miljoner. Då är det ungefär 23-25 kvar. Men vi har en normal investering på 15 miljoner om år som vi till stor del ska omprioritera. Det får man inte heller glömma. Vi har ju 19 vi har, som vi omprioriterar och har tagit en del. Vi har 20, vi har 21. Så vi har ändå stora medel som vi kan omprioritera om möjligt. Och ser man att man inte mäktar med det här projektet till 2021 så är det ju ingenting som säger att man måste förlänga det till och med 2022. Då har man ytterligare miljoner man kan ombudgetera. Så till stor del ska ju det här finansieras med det som beslut som redan är tagna och omprioriteringar. Inte enbart, men till stor del. Och här har ju verksamheterna verkligen slutit upp i lederna, suttit sig ner och sagt vad kan vi prioritera bort i de anslag vi redan har fått för att investera. Det är ansvarstagande. Torsten Lundberg, varsågod. Herr ordförande, jag kommer bara på det att det där förslaget jag lämnade kan ni ta över till nästa punkt om det går bra. Lägga det på nästa. Tack Torsten, jag har tänkt precis samma sak. Jim Danielsson, varsågod. Nej, men det som Torsten säger, alltså det, tyvärr så skulle jag vilja ha en bilaga där med på nästa punkt. Där kanske jag håller med till en viss del. Att vi måste göra runt investera för framtiden. Men tyvärr, Linnea, så tror jag inte att det räcker. Utan jag tror att vi måste, som du säger, agera lite hårdare. Och det är där vi kanske vårt förslag om SKL. För att det ska gå lite fortare. För att det här räcker inte. För att räta upp det. Tyvärr. Tror jag att vi måste agera både fortare och snabbare. För annars har vi en... Jag är rädd för att vi har en lika stor ryggsäck det här året. Tyvärr. Ja, bra, varsågod. Ja, nu anser jag att vi har kommit så nära diskussionens avslutande så att vi lyfter inte den punkten någon fler gånger i den här debatten om det är någon fler som ska tala, utan nu lämnar vi den punkten som handlar om prioritering, investering, fastighet. Den tar vi vid nästa punkt. Ja, ingen har vinkat, så är diskussionen då avslutad. Så ja. Då tänkte jag rikta mig till Jim och säga så här att i morse så var du alldeles korrekt ute i sak. Och jag tar på mig det här att presidiet inte har liksom gjort en berett revisionsbudgeten. Det skulle vi naturligtvis ha gjort. Vi agerar enligt hävd. Så här har vi alltid gjort i Åsele och vi har gjort fel under alla år. Och det fortsatte vi med i år också. Eller i höstas. Och det är inför den här budgeten.
Så att det förslag som Andreas From har att ramen för revisionen utgår, det tycker jag är ett utmärkt förslag, och då tycker jag att Sylvia får ta beredningen av den här revisionsbudgeten, så ska vi inte heller hamna i något problem med jävsfrågan. Och då frågar jag kommunfullmäktige, kan vi då besluta att ramen för revisionen utgår ur den här budgeten? Svar ja. Och då ska vi ta nästa fråga eller attsatser. Vi har en enda budget att ta ställning till, och det är kommunstyrelsens förslag. Kan då kommunfullmäktige anta rambudget 2020? Svar ja. Kan kommunfullmäktige besluta att reglera balanskravsunderskottet för 2018 och att det ska beaktas i budgetbeslut 2020 samt flerårsplan 2020-2022? Ja. Sen hade vi reservation då från. Det kommer en skriftlig reservation på det här då. Noteras. Då är vi på punkten 11 då, som vi har berört i ett antal inlägg här. Om prioritering, investering, fastighet, verksamhetsanpassning. Stig Anders Hansson, varsågod. Ja, det var ju en lång debatt det här om budget. Jag ska inte bli så lång, men Svante sa ju någonting att alla i fullmäktige var ansvariga. Jag satt inte i fullmäktige förra perioden. Nu är det så att då var jag verksamhetschef, och för 4 år sedan då låg det här förslaget lagt att vi skulle göra samtidigt på Åseborg. Men det blev röstat nej. Jag ska inte förlänga vilka som la förslaget, men det kanske ni kan läsa här till. Så att det är väldigt viktigt att vi lär av historien. För har vi gjort det nu har vi haft betydligt mindre kostnader. Betydligt mindre. Så att Vänsterpartiet, vi yrkar bifall till ombudgeteringen. Jag tänker inte förlänga debatten. Men vi ska rannsaka oss själva, vi som satt i fullmäktige då. Jag satt inte då. Torsten Lundberg, varsågod. Ja, herr ordförande, för ordningens skull då, så får jag väl föreslå eller yrka bifall till det förslag jag la på föregående punkt. Och jag hoppas att ni har lappen som jag lämnar, för jag kommer inte ihåg vad jag sa. Tack Torsten. Ordet är fritt. Jim Danielsson, varsågod. Jag yrkar bifall på Torstens förslag. Margareta Johansson, varsågod. I det material vi har fått till fullmäktige angående budgeteringen på investeringsbudgeten, så kommer det med ett papper som heter Sammanställning projekt Åseborg. I det pappret finns det flera saker som inte är beslutade. Och jag skulle vilja veta, hur tänker ni göra med det? För det här är ju en helhet som det ligger på det här projektet Åseborg. Det är inte bara en bit, utan det är ju flera bitar. Jag vill veta om det beslut vi kommer att ta på den här punkten om omprioritering av investeringsbudgeten handlar om mer än Bofinken 2 och Fredrika skola? Eller handlar det om beslut om att vi har bundit upp oss för övriga saker här? Andreas Frånvald.
Ja, det vi beslutar om är ju det som står i beslutsunderlaget. Förslag till beslut. Det är ju inte hela visionen. Man efterfrågar underlag, strategier, riktlinjer. Så när man får det, då får man kritik. Vi har ju i det här klargjort vår vision på hela projektet, steg för steg. Vi har ju fått höra att man vill ju jobba, att man vill att det ska liksom vara framåt, så att man får en plan. Och det är precis det vi har lämnat här, vad vi vill med hela projektet innan det är slut. Men det har ju sina delar, och alla delar ska ju beslutas naturligtvis. Så det vi ska besluta nu är ju omprioritering för att påbörja steg 2 egentligen i bilagorna. Och det hoppas jag kan vara färdigt, om vi nu får till det här beslutet. Så du sa att ni, jag minns inte riktigt vad du sa när inflyttningen sker till det här första steget. Jag tyckte du sa 2020 någonting. 2019. Men det är ju så att det är inflyttningsfärdigt i augusti 2019 om allt går enligt plan, det här första steget. Så det var också svar på det. Och den här, om vi nu ombudgeterar, så kommer steg 2 vara inflyttningsfärdigt efter kvartal 1 2020. Margareta Johansson, varsågod. Ja, det här med Bofinken 2 och det här systemet som ni har, visionen ni har. Jag är inte emot visionen, jag tycker det är jättebra. Men jag var tveksam till om det skulle räknas med in och beslutsunderlag eller någonting. Det var det jag frågade om. Då det då gäller Bofinken 2. Andra våningen och demensboendet. Där har ni då skissat på att det ska byggas om och ska kunna flyttas in under 2020, och där dit ska då flyttas fyrklövern. Om jag har förstått er vision rätt. Och det innebär att vi minskar räkt med tre platser. För idag så är det 11 platser på fyrklöven och det blir bara 8 på Bofinken. Bofinken 2, och ska man reparera på fyrklöven så att man kan flytta tillbaks de dementa. Jättebra idé. Fantastiskt. Ätterstupa. Sen så efter det är färdigt så ska det Tallmon flyttas till Bofinken 1 och 2. Kontentan av allt detta är inte en enda extra plats för dementa. Jag kan inte se att det är vettigt. Så i er version så kan jag inte hålla med helt och fullt. Att det är något framtidstro på någonting. För det förutsätter att demenssjukdomarna ska sluta och komma fram. Sen så kan vi titta då på den här investeringslistan. Eftersom jag då har väldigt svårt att se att Bofinken 2 kommer att ha den effekt som vi egentligen eftersträvar, att få fler demensplatser, så skulle vi kunna få slippa en investering på 5 miljoner om vi skippade den. Och sen kanske såg till att lägenheterna där, som delvis är uppreparerade vid det här laget, kunde fungera som trygghetsboende och att Tallmon skulle få vara kvar. Men däremot så tycker jag att det är jättebra det ni har gjort runt Fredrika skola. För där är jag helt överens med er. Så att jag skulle vilja
att man stryker. Jag yrkar att man inte har omprioritering för Åseborg, men för Fredrika skola. Anna Enfeldt, varsågod. Jag vill yrka bifall till Torsten Lundborgs förslag. Sylvia Samuelsson, varsågod. Precis. Och precis du åhörare, menar jag har framfört tankar här och menar det här med äldreomsorgen och demensplatserna och hur vi ska ha det i vår kommun har ju diskuterats så länge. Och på sikt så vill jag kanske också yrka bifall till Torsten Lundborgs förslag. Men idag vill jag andas in och jag vill yrka bifall till Margareta Johanssons förslag. Där vi har rokaden Bofinken 1 och Gullvivan genomförd så kan vi fatta kloka beslut framåt. Vi är under alla år som vi har diskuterat äldreomsorg så har vi haft olika syn på kostnader. Och jag står fast vid uppfattningen om att det de facto att Åsele kommun enbart vill erbjuda särskilt boende för äldre inom området äldreboende som då benämns äldreomsorg är faktiskt grunden till att vi har så höga kostnader inom vår omsorg. Och det är sagt tidigare och jag säger det en gång till för att ni ska förstå varför jag tänker som jag tänker. Grunden till förvirring, för det finns 100 olika benämningar på diagnoser på begreppet demens. Det är ingen lätt att använda om någon annan människa. Och begreppet till förvirring att vi faktiskt behöver stöd i livet alltså uppkommer oftast av att vi lever ensam. Och Åsele kommuns förhållningssätt till äldres boende att så länge vi är pigg, så länge vi klarar oss själva så ska vi vara hemma. Och vi är oftast hemma själv en viss period i livet som visar sig vara helt ödesdiger. Att få klara sig med hjälp av stöttning tillsammans med andra, där det finns andra människor i ens närhet, motverka all den här förvirringen som vi ibland faktiskt får diagnos för. Och den erbjudandet av trygghetsboende i Åsele kommun, det liksom finns inte. En äldreomsorgsplats märkt särskilt boende har prislappen 700 000 per år. Det har Åsele kommun råd med, det tycker vi är bra. Och det är också det som vi enligt lagstadgen ska erbjuda. För 4 år sedan så hade vi också många dementa på kö. Och man åberopar att vi ska få vite för detta. Vi måste skynda oss oerhört. Under de här 4 åren har det inte utgått något vite för de personer som vi inte har kunnat bereda plats på demensboende. Och vi har många i kö nu och vi kommer att klara det här också. Men jag vill
Se till att vi får budget i balans. Se till så att vi kan göra rätt för den skuld som vi har dragit på oss. Och erbjud trygghetsboende för våra äldre i vår kommun. Blickar vi norrut till grannkommunen så har man gjort tvärtom än vad Åsele gör. Man har kostat på mycket pengar på att bygga om ett hus just till trygghetsboende mitt i centrum. En plats som pensionärsföreningarna i Vilhelmina bestämde själva att det var där de ville ha det. Och där människor har flyttat in och bor med hemtjänststöd. Men det är ingenting som vi ska ha i Åsele. Det vore ju ruskigt om människor fick ett alternativ till särboplats. Jag är starkt kritisk till det. Alltså vi har stridit och diskuterat det här så länge. Och jag är starkt kritisk till en inställning som redovisas. Jag yrkar bifall här till Margareta Johanssons förslag. Och tackar för ordet. Andreas Fron, varsågod. Ja, alltså det jag hör egentligen det är ju att vi måste spara pengar, vi måste ta ansvar, men vi ska inte ta några beslut. Det är lite grann så jag kan sammanfatta dig, Sylvia. Vi måste ta ansvar, vi vill ta ansvar, vi kommer att ta ansvar. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Linnea Lindberg, varsågod. Ja, kära församling. Jag tänkte bara upplysa Sylvia om här att i underlagen står det att plan 3 Bofinken Åseborg ställs om till trygghetsboende. Så att tanken är liksom i den strategiska planen att det även ska bli en våning med trygghetsboende. Tack. Ja, är då diskussionen avslutad? Sa jag. Då tolkar det så som att vi har kommunstyrelsens förslag att, och det är två att-satser, att omprioritera investeringsbudget inom fastighet till att inriktas på verksamhetsanpassning av demensavdelningar. Och som mot yrkande till det så har vi Margareta Johanssons, och det tolkar jag som att du vill ta bort den att-satsen. Då frågar jag församlingen, kommunfullmäktige, beslut. Brage Sönder, varsågod. Ja, men det kom jag till. Då frågar jag kommunfullmäktige. Beslutar kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Beslutar kommunfullmäktige enligt Margareta Johanssons förslag biträtt av Sylvia Samuelsson och Anna Enfeldt? Ja. Förlåt. Det var Torstens. Ja. Då frågar jag till då. Beslutar kommunfullmäktige enligt Margareta Johanssons förslag att första att-satsen tas bort, och det förslaget biträds av Sylvia Samuelsson? Ja. Då finner jag att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag när det gäller första att-satsen. Så att-sats 2, att omprioritera investeringsbudget inom fastighet och park till att inriktas på verksamhetsanpassning av ny lokal för avdelningen Snödroppen i Fredrika Gula skolan. Beslutar kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsen? Så. Och så har vi Torsten Lundborgs tilläggsyrkande som låter så här. Du minns inte, men jag minns nu. Att
demensboendet på Tallmon blir kvar tills vidare för att säkerställa framtida behov av demensplatser. Blir det kommunfullmäktiges beslut? Jag hörde ja från några, då frågade, blir det kommunfullmäktiges beslut att inte anta den att-satsen? Ja. Då finner jag att vi inte ska anta den att-satsen. Votering är begärd och ska verkställas. Ja, kommunfullmäktige, då ställer jag följande voteringsproposition. Den som vill rösta ja eller vill anta Torsten Lundbos förslag röstar ja. Och den som inte vill det röstar nej. Och vinner då nej så har vi alltså inte antagit Torsten Lundbos tilläggsyrkande. Jim Danielsson. Ja. Anna Enfeldt. Ja. Sylvia Samuelsson. Ja. Åsa Eriksson. Ja. Margareta Johansson. Ja. Eva Strömberg. Ja. Nomi Fromnolin. Ja. Alf Johansson. Ja. Sylvia Sjöne. Torsten Borg. Gudrun Lindberg. Gunnar Jonsson. Nej. Birgitta Norrlänning. Nej. Andreas From. Nej. Roger Jakobsson. Nej. Tommy Danielsson. Nej. Svante Söderqvist. Nej. Marcus Lind. Vivian Bäcklund. Camilla Wikström. Birgitta Jonsson. Ove Nordin. Stig Anders Hansson. Tord Dahlberg. Linnea Lindberg. Brage Sundberg. Paul Eriksson. Nej. Ulla Sundberg. Joel Hellman. Nej. Och Anders Westman. Nej. Då har presidiet här att antalet ja-röster var 10, antalet nej-röster var 20. Eftersom vi inte är 31 utan vi är 30 som sitter i fullmäktige nu. Har vi rätt? Yes. Och då finner jag att vi inte tillstyrker Torsten Lundbergs tilläggsyrkande. Räck upp handen ni som vill reservera er.
Jag har kommit till punkten 12, och eftersom förra punkten var en strategisk fråga och nu ska vi handla om pengar som är följden av det beslutet, så kommer vi alltså till tilläggsäskande investeringsbudget 2019. Och nej, förlåt, det där är ju ett annat tilläggsyrkande, ett annat äskande. Det handlar alltså om Renens kabel-tv och internet, och att det skulle bevilja tillägg på 800 000 i investeringsbudget 2019 och att kostnaden belastar likvida medel i kommunstyrelsens förslag. Andreas From, varsågod. Ja, det här är ju någonting som egentligen kommer att belasta abonnenterna i Renen, eftersom att det skulle vara kostnadstäckning på Renen. Så att det kan vara bra för upplysning. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Diskussionen avslutad. Beslutar då kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Punkt 13, partistöd. Där har vi inlämnat in en redovisning från alla partier, och det har alla gjort. Kommunstyrelsen föreslår att godkänna utbetalning av partistöd till alla partier som inlämnat godkänd redovisning. Blir det fullmäktiges beslut? Svar ja. Punkt 14, omställningsstöd för förtroendevalda, OPF-KL18. Ja, jag vet inte vad det står för, men kommunstyrelsen har föreslagit att vi ska anta OPF-KL18. Blir det kommunfullmäktiges beslut? Svar ja. Punkt 15, delårsrapport för 2018 för kommunalförbundet Partnerskap Inland Akademi Norr. Kommunstyrelsen föreslår att vi ska notera den informationen. Blir det kommunfullmäktiges beslut? Ja. Ja. Punkt 16, kollektivtrafiken, organisering och finansiering i Västerbotten, delskatteväxling. Brage Sundberg, varsågod. Ordförande, ledamöter och övriga. Ni har i handlingarna beskrivningen av ärendet, och det gäller att göra en justering. Det blir Region Västerbotten nu som blir kollektivtrafikmyndighet. Det finns ett antal att-satser som ni kan läsa själva. Och man har valt, det fanns flera alternativ i utredningsmaterialet, men när man har förberett det här så har man valt ett alternativ där man gör en del skatteväxling. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Diskussionen avslutad. Beslutar då kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Så ja. Punkten 17, modernisering och aktualisering av ekonomiska modeller i samband med förändrad organisation och finansiering av RKM och länstrafiken. Brage Sömer, varsågod. Ja, det är man kan säga att det är en fortsättning på arbetet att modernisera och jobba vidare med det här arbetet när det gäller kollektivtrafiken. Och det här, ska vi se vad som är beslutet, där är det. Kommunstyrelsens förslag, det är att godkänna att Region Västerbotten ska utvärdera det som man kallar för Västerbottensmodellen. Och i andra satsen att man anhåller hos behörig myndighet att den här fördelningen i kostnadsutjämningen ska uppdateras och det passar till det här nya systemet. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Ja, ni har hört förslaget. Blir det kommunfullmäktiges beslut? Så ja.
Då är vi på PricewaterhouseCoopers granskning av kommunens arbete med kompetensförsörjning respektive arbetsmiljö. Ordet fritt. Kan då kommunfullmäktige besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Punkt 19. Uppdatering av rehabiliteringspolicy. I förra ärendet var det så många att-satser och många ord så jag läste inte upp det. Här kan jag läsa upp det. Kommunstyrelsen föreslår att anta uppdateringarna i rehabiliteringspolicyn. Gunnar Jonsson, varsågod. Presidier, åhörare och övriga. Majoriteten bifaller förslaget till rehabiliteringspolicy. Då frågar jag kommunfullmäktige. Kan kommunfullmäktige besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Punkt 20. Riktlinjer för användande av Åsele kommuns fordon. Beslutar och kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag att anta riktlinjer för användande av Åsele kommuns fordon inklusive arbetsresor och resor i tjänsten? Svar ja. Punkt 21. Utskrivning av ensamkommande ungdomar. Linnea Lindberg, varsågod. Ja, kära församling. Det här är ju ett inriktningsbeslut som gör att man skriver ut ensamkommande ungdomar vid det år de fyller 20. Men man gör ju individuella liksom beslut på alla. Det tycker jag är viktigt att skicka med, att man gör det på dem det passar. Och passar det inte så liksom gör man det inte. Bifall till förslaget. Besluta kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Punkt 22. Nämnde man av val 2020 till 2023. Valberedningen. Gunnel Jonsson, varsågod. Jag tror jag anamma Linneas, kära församling. Valberedningen föreslår som nämnde man Pernilla Norberg, S, Anne Westman och Britt-Marie Arvidsson, C. Kan vi förmäktige utse Pernilla Norberg, Anne Westman och Britt-Marie Arvidsson till nämen? Svar ja. Punkt 23, då har vi kommit till ett medborgarförslag om att tända upp 4 nedsläckta ljuspunkter i Sörnoret. Och förslaget till beslut är att medborgarförslaget får ställas och att uppdra till kommunstyrelsen att utreda och besluta i ärendet. Förlåt, finns det någon sjuksköterska i församlingen? Det är en som har ramlat här ute, så vi skulle gärna ha hjälp. Tack. Vi måste stanna här. Då tar vi en kort ajournering tills dess vi är fulltaliga igen. Vi väntar in det, vi får se hur lång tid det tar.
om det gör så här då. Håll den där, då håll den där. Överläggningen återupptas. Vi kommer att ta ett nytt upprop för vi har ett par ledamöter som lämnar oss just nu. Eller som har lämnat oss. Så nytt upprop. Varsågod. Jim Danielsson. Anna Enfeldt. Sylvia Samuelsson. Åsa Eriksson. Ja. Margareta Johansson. Ja. Eva Strömberg. Ja. Nomi Fromnolin. Ja. Alf Johansson. Ja. Sylvia Sköne. Ja. Torsten Lundborg. Ja. Gudrun Lindberg. Ja. Gunnel Jonsson. Ja. Birgitta Norrlänning. Ja. Andreas From. Ja. Roger Jakobsson. Tommy Danielsson. Ja. Svante Söderqvist. Ja. Marcus Lind. Ja. Vivian Bäcklund. Ja. Camilla Wikström. Ja. Birgitta Jonsson. Hej. Ove Nordin. Ja. Stig Anders Hansson. Ja. Tord Dahlberg. Ja. Linnea Lindberg. Anders Westman. Ja. Rage Sundberg. Ja. Paul Eriksson. Ja. Ulla Sundberg. Ja. Joel Hellman. Ja. Det är Birgitta Jonsson som är borta och ersättare var tömt inom S. Så då blir det en tom plats. Då får vi gå tillbaka till medborgarförslaget och förslaget till beslut är alltså att medborgarförslaget får ställas att uppdra till kommunstyrelsen att utreda och besluta i ärendet. Kan det bli kommunens beslut? Ja, ja. Så vi är på punkt 24 och då överlämnar jag faktiskt ordet till Sylvia. Varsågod. Ja, jag tackar för det. Och punkt 24 gäller val av revisorer. Och vid fullmäktiges sammanträde 26.11.2018 så fick de valda revisorerna uppdrag att utse ordförande och fördela uppdraget samt revisorer i kommunägda aktiebolag och kommunägda stiftelser. Här har kommit fram förslag. De lyder att till ordförande i, nu ska vi se här, ordförande för revisionen utser Karin Sjödin. Att för Åsele Energiverk AB, Åsele Kraft AB och Åsele Elnät AB utser Sören Skoglund som lekmannarevisor och Rune Harris som supplant. Att för stiftelsen Åselhus, Åsele Näringslivsstiftelse och stiftelsen Kvarnbäcken utser Tord Gardeström
som lekmannarevisor och Roger Sandström som supplang. Ni har hört förslagen. Kan vi godta det förslag som framkommit? Någon däremot? Jag finner att revisionen, det förslag som revisionen har förlagt är antagna. Tack Sylvia. Då är vi på punkten 25, avsägelse av förtroendeuppdrag, och det är Roger Jakobsson som avsagt sig uppdraget som ledamot i valnämnden. Kan då kommunfullmäktige godkänna avsägelsen? Svar ja. Punkten 26 utgår. Ta det senare. Valberedningen måste få jobba med den där frågan. Punkten 27, förhandling lärarlöner. Kommunstyrelsens förslag är att satsningarna på lärarlönelyftet och karriärtjänster kvarstår tills vidare under förutsättning att statsbidraget kvarstår i sin nuvarande form. Blir det kommunfullmäktiges beslut? Sylvia Samuelsson vill uttala sig. Ja, ledamöter. Det här är ju en lite speciell fråga. Det aldrig förr har det väl hänt att en statsminister har liksom överlämnat medel i form av lönelyft till lärare och riktat bidrag till kommuner som man skulle då få använda. Kommuner kunde tacka nej till statens förslag här nu för att kunna höja lärarlönerna. Ett tidsbestämt anpassat ökning av löner som nu då har runnit ut. Och det man förväntar sig nu att det ska komma nytt beslut, ett nytt statsbidragsbeslut som vi ännu inte har sett. Många kommuner tackade nej till att ta emot de här pengarna. Och Åsele kommun, vi tackar ja. Och det prekära här var ju att medlen riktade sig till lärare med lärarlegitimation heter det. Och i Åsele hade vi så många fler än vad de här pengarna räckte till. Så vi bestämde ju fullmäktige att vi skulle skjuta till medel så att lika värdesprincipen skulle gälla för lärare. Och jag tyckte att det var rätt och riktigt. Och som sagt, medlen var tidsbestämda. Och nu förväntar man sig att det ska komma ytterligare en period där statliga medel kommer till vår kommun till lärarlöner. Och det svåra för mig här nu, det är ju under rådande ekonomiska läge i vår kommun så kan jag inte rakryggad stå här och föreslå samma som jag gjorde för x antal år sedan. Så jag yrkar att det medel som då eventuellt kommer, ingen vet ju, men kommer det medel riktade för lärarlönelyft i form av lön, så önskar jag att de medlen fördelas lika på de lärare som tidigare erhöll en kompensation i sitt arbete. Och med det vill jag ju säga då i klartext att jag kan inte komma med samma förslag en gång till. Jag kan inte liksom utifrån rådande ekonomi tycka att vi ska skjuta till de 100, 375 000 kronor ungefär
som det gäller per år för att alla lärare i Åsele ska få de här medlen. Det har jag svårt för. Så jag yrkar att de medlen som kommer, om de kommer, fördelas lika på samtliga lärare med lärarlegitimation i Åsele kommun. Tack. Andreas From, varsågod. Men jag vill få ett förtydligande av dig, Sylvia, medan Andreas går fram. Och det är ju, på vilket sätt är ditt yrkande annorlunda än vad som kommunstyrelsen föreslår? För att man säger det under förutsättning att statsbidraget kvarstår. Du får svara här. Ja, ordförande. Jag kan ju inte veta vad just där under förutsättning att, alltså är det samma förutsättningar, samma beslut som då gäller också för kommande period, där mitt yrkande då att vi skulle tillskjuta pengar, att det kvarstår, det kan inte jag veta att den här texten innehåller. Så därför så ville jag vara lite tydlig. För att karriärtjänst, att lärarlönelyftet och karriär kvarstår tills vidare under förutsättning att statsbidraget kvarstår i sin nuvarande form. Och i nuvarande form, det som vi bestämde för förra perioden då. Så då vill ju jag liksom komplettera med att vara tydlig här att man kanske måste ta ett omtag på beslut och fördela annorlunda. Tack. Andreas From, varsågod. Det är ju så att jag tror att fördelningen i det här från staten, om jag nu inte minns fel, var 60% ungefär. 60-40. Det vi har gjort egentligen är ju att vi tog ett beslut och att det var tidsbegränsat från vårat håll. Från statens håll så hade man ju ingen tidsgräns när man skickade det till oss. Man pratade om ett visst antal år, men som jag förstår så är det inte så tydligt. Vi hade ett beslut som gällde fram till halvårsskiftet nu i år. Det är därför vi måste ta det här beslutet om de fortsatt ska få det här lärarlönelyftet och karriärtjänsterna. Sen i den här beslutstexten så är det egentligen så att, om man ska förtydliga det ännu mer, så är det ju så att i sin nuvarande form betyder det att om procentfördelningen sjunker eller på något annat sätt blir förändrade förutsättningar, så kommer det behövas ett nytt beslut. Utan det är ju bara för att det vi har idag, det systemet ska fortgå efter 1 juli. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Margareta Johansson, varsågod. Då menar ni alltså att ifall det blir ett exakt lika beslut från statsmakterna eller regeringen, att det här ska utgå med samma tidsperioder och procentsatser och alltihopa, så ska vi fortsätta ändå att ge till de här, jag är inte exakt hur många, men 5-6 stycken som inte vi fick statsbidrag på, även den här löneförhöjningen som vi varit beslutat förra gången. Har jag uppfattat det rätt? Jim Danielsson först, sen Andreas From. Ordförande, presidiet, ledamöter. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Andreas, varsågod. Ordförande, ledamöter, och just att mitt yrkande är ju lite komplicerat, och jag förstår ju att
att direkt att det ska vara som föregående år. Jag menar, och det gäller ju just de tilläggsmedel som vi har betalat ur vår kommunala kassa för att göra rättvisa. De pengarna som jag vill behandla annorlunda nu. Så mitt yrkande är ju att de statliga medlen, om de kommer, fördelas lika på samtliga lärare som de är riktade till, alltså lärare med lärarlegitimation som är behöriga i sin tjänst. Känns det bra? Ja, det var lite luddigt, men jag ska försöka tolka ditt. Jag ber att få att Sylvia yrkar att de medel som eventuellt kommer fördelas lika på de lärare som har lärarlegitimation. Är det korrekt uppfattat? Ja. Och så, även som är behöriga, jobbar i behörig tjänst. Ta en gång till. Sylvia Samuelsson yrkar att medel som eventuellt kommer fördelas lika på de lärare som har lärarlegitimation och som jobbar på en behörig tjänst. Är det korrekt? Andreas Frohn, varsågod. Nu har jag inget material som styrker min teori här, men jag tror att det är inte riktigt så enkelt att man kan göra på det sättet. Jag har för mig att det var en fördelning eller någon fördelningsprincip som gör att man inte kunde göra så. Jag kan inte säga att det är så, men jag tror att det är så. Svante Söderqvist kan få belysa det här för oss. Ordförande, vi kan ju inte sitta här tills vi vet. Mitt förslag är fullmäktige uppdrag till kommunstyrelsen att hantera frågan när man vet vad det är som gäller. Tack. Då tolkar jag det som ett yrkande från dig, Svante. Att uppdra till kommunstyrelsen att behandla frågan när man vet vad som gäller. Linnea Lindberg, varsågod. Vi har ju nu ett beslut som säger att vi ska ha lärarlönelyftet och karriärtjänster till sista juni i år. Och det här beslutet gäller ju då att, för vi har redan fått pengar för ett år framåt till nästa sommar 2020, så det är ju liksom att vi fördelar pengarna likadant framöver. Men jag tänkte, skickar vi tillbaka det till kommunstyrelsen så har vi ju inget beslut efter sista juni hur vi gör med de här pengarna. Så att ja, på något sätt måste vi ta ett beslut i frågan. Sylvia Samuelsson har begärt ordet. Ja, ordförande, ledamöter, för att göra en komplicerad sak enklare så återtar jag mitt yrkande och stöder kommunstyrelsens förslag. Svante Söderqvist, varsågod. Be att få återta mitt förslag. Tack.
Ja, det var ju enkelt. Nu hamnar vi på kommunstyrelsens förslag efter många turer. Jaha, Margareta Johansson vill också prata. Varsågod. Jag var med på det här beslutet. Jag vet vad det handlar om. Vi beslutade, det fanns 12, tror jag, tjänster som vi skulle kunna få ge 2,500 extra för per månad. Men vi hade flera. Och då beslutade vi att även de skulle få de här 2,500 kronor. Så vi har ungefär drygt 300 000 per år skopat in extra till lärarna. Då hade vi råd. Frågan är, har vi råd idag? Det är där som det är det som Sylvia försöker att få er att förstå. Och sen så kan man ju säga så här, det är svårt att få tag på lärare. Det är svårt att få dem att finnas kvar i kommunen. Men det är inte den enda yrkesgruppen som flyr kommunen idag. Du har andra högskolestuderande som också gör likadant. Det här är en fråga som ska tas upp över hela kommunen. Hur hanterar vi sånt här? Men just den här biten kan jag ju tycka så här. Att det är väldigt enkelt att tänka sig för. Har vi råd med 300 000 extra per år? Om det nu kommer ytterligare. Men det är klart, den dagen det kommer så tycker jag att det ska upp på bordet igen. Ja, församlingen, jag har egentligen bara ett förslag och det är kommunstyrelsens förslag. Blir det fullmäktiges beslut? Ja, ja. Då har vi punkten 28, anmälan av motion, ansträngd ekonomisk situation. Och den motionen skickar vi då vidare för beredning i kommunstyrelsen. Blir det kommunfullmäktiges beslut? Ja, ja. Sen tänker jag faktiskt ta upp en fråga till som vi får kalla då för 29. Och det är ett beslut vi tog under senare delen av 2018 att vi skulle få en återrapportering av tekniska chefens arbete med omorganisation på tekniska. Nu är inte tekniska chefen tillgänglig idag så att vi får konstatera att vi måste få den här redovisningen vid senare tillfälle. Kan vi notera det? Så ja. Ja, då tackar jag för idag. Glöm inte reseräkningar. Ha en skön sommar.